Men din fan helvetes jävla fitta, jag hatar den här jävla fans kukskapelspelet. Helvetes jävla balle i din... No jävlar, oh my fucking god. No jävlar. Oh jävlar, skräm skit. What the fuck. Nailed it. Nej, men din jävla fan! Men din jävla kuksugande fittkaka. Oh, vad trött jag blir. Alltså, jävla lampfitta. Jävla kukknull i röven. För i helvete. Åh, din fittkuk. Åh, jävlar. Men jag orkar inte. Förlåt så jävla mycket då. Helvetes jävla... Men alltså, han teleporterar in i kuken. Ja. Men din jävla idiot, jävla fittmakare. Jag ska fan ta din röv och bara skära av den och ge en julskinka upp i din... Kan inte alla bara ta och lugna ner sig, jävla... Ja, men... Men din piratfitta. Den fittan. Men för i helvete. Men för i fittans jävla kakmakare. Helvete. Men din kukröv i fitta. Hoppa då din kuk. Men din bitte fitte knullkuk. Men din jävla kukröv. Åh, bajsmör. Ja, för i helvetes jävla. Åh, din jävel. Det är kaffepaus. Nej, men den jävla lasern i helvete. För i fans jävla fittballe. Ja, men för i helvete. Åh, herre jävlar. Åh, jävlar i fanskapets fitta. Åh, så jävlar så kukfan. Så fan. Nej, men vad fan. Herre jävlar i kuken. Åh, jag blir så jävla fan. Åh, jag hatar henne så jävla mycket. Du kan bara fan ta dig själv. Ah, don't you dare slap me. How dare she. Åh, jag är så trött på dig och din jävla kukmakare. Åh, jävlar, alltså fan. Åh, herre jävlar, vad fan. Men du kan ju bara ta och lugna ner dig. Wow, jävlar. Åh, men alltså din jävla råttfitta. Åh, men alltså du din lilla rått. Fan. Åh, alltså du din lilla jävla. Fan, vad jag hatar dig. Åh, jävlar. Åh, jävlar. Åh, herregud. Vad i helvete. Alltså, jag pallar inte. Åh, herregud. Okej. Åh, jävlar. Fitta. Jävla fitta. Vad i... Hello, I'm PewDiePie. I came in here. Like a red. Jävlar fittan i fittan alltså. Helvete, jag vill bara smiska det. Åh, jävlar. Lilla